Ja, det brukar fungera, även när det är mycket folk. Man bara spänner ögonen i så många som möjligt och så blir det tyst till slut. Välkomna till Öresundshuset och en förväntad crowd av dimension för att lyssna på en diskussion i troligen vårt allvarligaste ämne i Almedalen. Jag heter Jan Wifstrand och ska försöka facilitera det här på ett sätt som blir okej för både er och panelister. När arrangören kontaktade mig och frågade om jag ville ta hand om det här arrangemanget som moderator så var det ganska länge sedan nu. Och det är med en otäck känsla av stigande aktualitet som jag tar mig an uppgiften idag. Med tanke på allt som har inträffat. Och jag tror det är första och förhoppningsvis sista gången också som jag säger att vi tacklar ett ämne som handlar om bokstavligen blodigt allvar. Vi ska försöka anstå en optimistisk ton ändå, åtminstone delvis i det här seminariet. Och vi ska börja med att lyssna på de tre kommunstyrelseordförandena från våra största kommuner. Vi fortsätter med att lyssna på justitieministern. Därefter diskuterar vi kort med regionpolischefen i Stockholm och chefen för åklagarna Ekobrottsmyndigheten. Och sen har vi en samlad diskussion på slutet. Med tanke på antalet personer i panelen har vi mycket begränsat utrymme för publikfrågor, men det kan tänkas att vi får någon möjlighet till detta. Välkomna hit Ann-Sofie Hermansson, Göteborg. Välkommen hit Katrin Stjernfeldt Jamme, Malmö. Och välkommen Karin Vangård från Stockholm. Ja. Och ni parkerar längst bort på den sidan. Ja. Så fyller vi på sen efterhand. Så här tänkte vi göra. 3x2 KSO:er får först möjlighet att på kort tid, bara ett par minuter, ta ett intressant och spännande best practice-exempel från respektive ort på betydande bra saker som ni är med om att ha initierat för att bekämpa den organiserade brottsligheten på ett vettigt sätt. Ni är införstådda med detta sedan tidigare och Ann-Sofie, du får gärna börja. Jag gissar att streamingen rullar. Jag har inte överkontakt med som ögonkontakt med som körde, men nu tack. Nu verkar det funka. Nej, det ser, han ser ut som att han tecknar en handmick om jag läser tekniken rätt där bakom. Okej. Okay. Okej, okay. Där gick den första kanalen. Okej. Okay. Vi försöker igen. Ja, vi provar igen. Jag kan säga teckentolk här. Då skulle jag vilja prata för Trygg i-modellen i Göteborg som handlar om att man gör upp ett sorts kontrakt eller vad man ska säga mellan kommun, ja, socialtjänst företrädesvis och polisen i våra särskilt utsatta områden där man helt enkelt sätter sig ner ihop. Okej, okay, vad är det som är de egentliga problemen här? De upplevda trygghetsproblemen i våran stadsdel och sen utifrån det så skapar man ett, ja, man kallar det för medborgarlöfte och ser till att lösa det problemet helt enkelt. Det är inte alltid så nämligen att det som vi tror är de värsta problemen är det för de människorna som bor där. Och påfallande ofta så händer det om narkotikaförsäljning som sker öppet på torg och på gator. Det handlar om mopedkörning, alltså den sorten som stör väldigt mycket och som gör att man upplever en enorm otrygghet i sin vardag. Och då måste man försöka få bukt med det. Det finns mängder med andra problem också. Men att man först och främst analyserar vad är det som gör att den upplevda otryggheten så att säga behöver, ja, vad är det för åtgärder? Ja, och då löser man det på det viset. Det skulle jag säga i korthet är en väldigt bra modell för ett väldigt effektivt trygghetsarbete. Det börjar i Angered, men vi har gjort det här i alla våra 10 stadsdelar i Göteborg. Så det finns en Trygg i Angered, Trygg i Bergsjön, Trygg i, alltså, i alla våra områden. Och det där är, ja, det är faktiskt bara för att vara tydlig, Ann-Sofie, vad är det som är nytt i modellen? Ja, vad är det ni tillför som ni kanske inte varit lika bra på tidigare då? Jag tror att det handlar om uthålligheten. Om det är någonting som vi är trötta på så är det projektifiering av den här sortens arbete. Ni vet hur det brukar gå till. Man får en slatt pengar ut och så jobbar då några eldsjälar som dårar i några år. Pengarna tar slut. Eldsjälarna bränner ut sig och sen så är kunskapen lite förskingrad.
Vi jobbar med Jämlikt Göteborg. Det ska in i strukturerna. Det här ska liksom, det ska vara det uthålliga arbetet. Det kräver en fysisk närvaro av kommunen. Det kräver en fysisk närvaro av polisen. Och att man inte tappar tåget efter ett tag, helt enkelt. Det är uthållighet. Det här är inte raketforskning. Alltså för att få till ett jämlikt samhälle så handlar det om att ungarna ska gå ut med godkända betyg, att det ska finnas ett arbete och försörja sig på att vi ska bygga bort trångboddheten. Men ni hör själva, det är ingen quick fix liksom. Nej. Katrin Stjernfeldt-Jamme. Tack. Varsågod. Jag skulle vilja lyfta fram att vi de senaste åren har verkligen utvecklat samarbetet med polisen. Idag skulle jag säga att kommunen och polisen jobbar så här tajt, både kring problembilden och kring vilka insatser vi behöver göra samordnat. Och det jag sen skulle vilja bygga på, det är en utökad myndighetstillsyn som vi har initierat, som vi skalar upp och sätter resurser till, som handlar om att vi många myndigheter som jobbar med myndighetsutövning gör gemensamma tillslag för att komma åt de stora svarta pengarna. Det handlar om vår miljöförvaltning, det handlar om stadsbyggnadskontoret, det handlar om räddningstjänsten, det handlar om tillståndsenheten, polisen, skattmyndigheten, alla, tullen, alla myndigheter som gör gemensamma tillslag. Där vi ser att det blir väldigt mycket mer effektfullt. Istället för små ordningsbotshanteringar så ser vi att vi kan gå fram med vitesbelopp som handlar om halva miljoner eller så. Och jag är övertygad om att ska vi komma åt den svarta marknaden, de stora kriminella pengarna som ligger bakom väldigt mycket av den kriminalitet vi ser, så behöver vi göra det här samordnat. Vi är så extremt mycket starkare när vi gör det tillsammans. Och vi har sett att vi har stängt ner nattklubbar, vi har stängt ner rökcaféer, vi har dratt in pengar som gjort att det inte är lönsamt att hålla de här verksamheterna. Vi har uppdagat stora kvantiteter av livsmedelsfusk som omsätter pengar som sen går till mer eller mindre ljusskygg verksamhet. Så att jag skulle nog säga att den här, att verkligen från kommun och stat använda alla våra gemensamma muskler. Och i grund och botten behöver vi komma åt både narkotikan, vapen, men säkra att vi faktiskt gör det svårt att tjäna stora snabba pengar. Du säger mellan raderna att olika samhällsinstanser har varit dåliga på att samarbeta tidigare. Ja, men jag tror att man har samarbetat ganska bra, lite sporadiskt under perioder, mycket personbundet. Men idag har vi ett fokus och en gemenskap kunskap om att lite drivkraften, ska vi komma åt det som är incitamentet för unga människor att organisera sig kriminellt. Det måste göra det svårt att tjäna de pengarna som faktiskt erbjuder en livsstil som vi inte vill att man ska välja. Och det handlar om vettiga arbetsvillkor och det handlar om stora summor pengar. Och vi har erfarenheter idag som tål att spridas, och sen kan det alltid bli bättre. Vi återkommer säkert till detta också. Karin Mangold, Stockholm. Ja, det handlar ju dels om att ta de här frågorna på största allvar och säkerställa att medborgarna i våra städer verkligen känner sig trygga. Och vi ser ju i Stockholm att tyvärr är det fler stockholmare som känner sig otrygga idag än för några år sedan. Det handlar ju dels om skjutningar på öppen gata, och då är det ganska naturligt att man känner en ökad otrygghet. Kan det vara jag som blir vittne nästa gång, och jag vågar inte med mitt vittnesmål gå vidare till polisen. Vi har bland annat satsat 200 miljoner kronor i en trygghetsfond i Stockholm för att vi själva ska bygga om otrygga miljöer. Det handlar om, som ni har hört från tidigare, det kan handla om att säkerställa att inte mopederna kommer fram. Det handlar om att vi inte har murar som skyddar. Men det handlar också om den här narkotikan som göms i våra offentliga rum. Och där måste vi bli bättre på att dels se att det sker, men också bygga bort det. Och när det gäller om att skapa trygghet så vill jag vara tydlig på en punkt. Det här kostar pengar. Vi använder våra gemensamma skattemedel för att säkerställa trygga städer. Och då handlar det om också att vi som medborgare vistas i det offentliga rummet. Men det handlar också om att säkerställa att vi hela tiden arbetar med de här frågorna. Det är kameraövervakning, det är ordningsvakter, men det är ju också den fantastiska Stockholmspolisen som gör ett enormt arbete för att bryta gängkriminaliteten. Och då måste jag som högsta ansvarig i kommunen säkerställa att inte nyrekryteringen till gängen kommer.
Och då kommer vi in på de klassiska delarna. Förskola, skola, möjlighet till arbete och möjlighet till bostad. För en egen bostad, det är grundtryggheten för människors möjligheter att växa och bilda sig egna liv. Ska vi lägga till en sak efter de här tre introduktionerna? Det är att ni tre tillsammans publicerade en debattartikel i Sydsvenskan igår. Alla läser inte denna eminenta tidning. Så att kort sammanfattat så driver ni där tre punkter. För det första att ni vill ha en blocköverskridande överenskommelse om polisens resurser. Ni vill också att statens institutionsstyrelse ska stärkas på olika sätt. Och ni vill att olika instanser i samhället ska samverka bättre, apropå vad du sa, Katrin, än vad de hittills har gjort i de här frågorna. Jag tror att anslaget, åtminstone rubriken på artikeln, var någonting i stil med att det här buset ska bort från gator och torg. Var det så? Alltså det var en ganska hård och stark ton i den här artikeln. Ni ville någonting med det. Ja, men det är helt riktigt. Eftersom polisen måste veta att man har resurser över budgetår. Och därför skulle jag gärna vilja se en blocköverskridande överenskommelse i riksdagen. Och vi har ju en regering som är väldigt duktig på att göra överenskommelser. Vi har under den här mandatperioden 22 olika överenskommelser som just är mellan blocken. Så att det skulle jag se är en väldigt bra del för att polisen får sina resurser. Men det handlar ju också om att vi som kommuner har våra resurser. För vi kan inte bara ropa på polisen. Polisen finns där i det akuta skedet och när någonting inträffar och naturligtvis samla in bevisföringen. Men vi som KSO-er måste ju arbeta med det förebyggande arbetet så att vi inte ser den gängkriminalitet som vi ser idag. Okej. Något att tillägga där kring debattartikeln just? Jag tror att vi som lokalpolitiker kan känna att det är väldigt viktigt att vi verkligen är synkade. Jag kan känna just trygghetsfrågorna som ju toppar på väldigt många politiska agendor idag. När man står i vardagen konkret och samarbetar med olika myndigheter, så den här att man lovar massor utan att lägga fram en plan för hur det ska genomföras. Jag tror att hela debatten och våra möjligheter att göra bra insatser långsiktigt skulle må bra av lite sänkt tonläge, lite mer kompromisser och enighet om inte bara hur många poliser eller tullar eller hur mycket pengar, utan också en plan för hur rullar vi ut utbildning och så. Jag känner att vi har fått en annan ur mitt perspektiv så känner jag att det är mindre en lokalpolitisk fråga idag. Man ser att vi har en stor problematik med gängkriminalitet på många håll i Sverige. Många gånger sker händelserna liksom samtidigt, så vi konkurrerar med resurserna. Men sen också från staten eller från kommunens, stadens sida, vi har också satt extra pengar på trygghetsskapande insatser som handlar både om det offentliga rummet, som handlar om insatser för unga i risk, där vi ser att när de här situationerna med mycket skottlossningar blåser upp under de perioder när det går upp, så har vi också ett behov av att placera fler barn, insatser för fler unga, för att säkra att man faktiskt kommer bort från en väldigt destruktiv miljö. Och då behöver vi ha växelverkan med bland annat... Tack Katrin, tack. Det är utmärkt att du understryker konkretionen, för jag ska fram till klockan 13:15 göra mitt yttersta för att vi ska undvika allmänna fluffigheter i den här diskussionen, utan det ska vara konkreta grejer. Så fler sista. Ann-Sofie, varsågod. I tillägg bara, alltså nu befinner vi oss typ i uppstarten i en valrörelse, så det är ju liksom det ovanliga är ju att man börjar planera över blockgränserna här, höll jag på att säga. Just nu är ju alla intresserade av att markera olikheterna, men det här kräver en sorts uppgörelse som håller över val, över andra saker som händer. Jag vill bara poängtera det liksom, att det här är frågor som vi inte löser enskilda partier emellan. Alltså, det är en poäng att vi på något sätt söker samverka. För visst, vi tycker olika politiskt i många frågor och vi kanske har olika lösningar och så, men så jädra olika tycker inte jag att vi behöver tycka. Inte i de här frågorna, för Nej. De är så överskuggande. Jag förstår. Då gör vi så här att vi välkomnar justitieminister Morgan Johansson upp på scenen. Välkommen. Och medan vi väntar på att Morgan laddar rösten ordentligt, så kan ni ge en applåd till. Och det föreslår jag att ni gör åt Almedalens dolda stjärnor som ändå syns hela tiden, våra teckentolkar. Ja. Tack för det.
Morgan, jag hade tänkt att du får tala utan att bli avbruten i 5-6 minuter och säga lite grann om hur du vill tackla det här ämnet. Och sen ber jag att få diskutera lite med dig. Ja, det är klart. Det var som du var inne på från början, Janne. Det här är ett ämne med skrämmande aktualitet, inte minst mot bakgrund av det som har hänt på de senaste dagarna. Vi hade ju en nedgång av antalet skjutningar under våren. Och det verkar som en del av de insatser som vi hade vidtagit, bland annat när det gäller fler i häkte, hade fått effekt. Nu har vi sett en uppgång igen och vi får väl se vad som händer de närmaste veckorna. Men det finns ju inga genvägar i det här. Det handlar på det korta perspektivet att se till att polisen har de resurser och verktyg som de behöver för att kunna gripa de gärningsmännen som vi talar om, så att säga, och bedra in dem. Vi har många utmaningar framför oss, men det är ju den organiserade kriminaliteten som är den stora och har varit under väldigt lång tid, ska jag säga. Om man inte lyckas bryta den utvecklingen så kommer vi att få så småningom en systemhotande situation. Och just det som ni var inne på, att folk inte vågar anmäla brott, att man inte vågar gå vidare. Så att säga. Och då eskalerar ju bara problemet ytterligare. Det här är ju som vi alla vet ingenting nytt. Ni vet, jag är ju uppväxt i nordvästra Skåne. Jag minns mycket väl när Hells Angels och Bandidos en gång etablerade sig i nordvästra Skåne, var katta på Hasslapp. Och det tog inte lång stund innan de började skjuta på varandra faktiskt, med både automatvapen och vanliga vapen. Det var då i början på 90-talet, 1993. Sen dess har vi ju fått en utveckling där vi har allt mer utav kriminella nätverk, där en del av de här individerna också springer omkring och tror att de äger vissa stadsdelar, vissa områden, vissa kvarter som de vill dominera. Det måste helt enkelt brytas. Det där borde vi ha kvävt, ska jag säga, den utvecklingen redan på 90-talet, när vi såg att det här började ta fart. Det gjorde vi inte, utan då får vi se till att göra det nu. Min uppfattning är att polisen ska ha de resurser, de verktyg och den bemanning som man behöver för att kunna rycka upp den här organiserade kriminaliteten med rötterna. Om man då går till de utsatta områdena och så frågar man poliserna som jobbar där, vad är det som behövs? Då säger de ofta tre saker. De säger, ja, vi behöver bli fler, säger de. Och sen säger de, ja, vi behöver ha bättre verktyg. Det kan vara straffrätt eller det kan vara häktningsmöjligheter, det kan vara hemliga tvångsmedel. Men sen säger de nästan alla också, men tänk på, säger de, att det handlar inte bara om oss. Om det här ska fungera så handlar det inte bara om polisen. Det handlar också om att socialtjänsten måste vara stark, att skolan måste fungera, att fritidsverksamheten är stark. Det är hela samhället runt om som måste fungera. Och det där finns väldigt, väldigt tydligt, ska jag säga, så gott som alla poliser man pratar med som jobbar på fältet. Och det perspektivet måste vi då också ha när vi går på det här. Vi ska bekämpa brotten och vi ska förebygga brotten. Det är de två ingångarna som vi har. Och om vi då tar den första delen, att bekämpa brotten, ja, då handlar det om att se till att vi blir fler i polisverksamheten. Vi har satt upp målet på 10 000 fler anställda i polisen fram till 2024. Det är en expansion med 30%. Vi är ungefär 30 000 nu. Vi ska expandera med 10 000 fler till 2024. För det så har vi fördubblat antalet polisstudenter, folk som läser till polis. Idag. Och det är faktiskt så att det är fler än någonsin som vill bli polis nu. Till den polisutbildning som börjar i Malmö bland annat, och i Stockholm och i Växjö och i Umeå, och ska jag säga, imorgon fattar regeringen beslut om att starta den nya polisutbildningen i Borås också. Det är den polisutbildningen som startar då nästa år 2019, så är det över 11 000 som har sökt. Högsta antalet någonsin som vill bli polis. Och det tycker jag är ett gott betyg i den meningen att nu så är det många som faktiskt söker sig till yrket. På det sättet får vi fler poliser. På det sättet så är vi också då beredda att resurssätta på ett bra sätt. Strafffrågorna, att skärpa en del straff, framförallt från de som är inriktade på den grova organiserade kriminaliteten, har vi gjort. Kommer vi nog att få fortsätta med. Kameraövervakning. Sitter just nu uppe mer kameror än någonsin i Sverige. Var Tensta, Rinkeby, Husby, Hjällbo, Bergsjön, Segevång, Rosengård.
på väg upp. Va? Vi behöver också, vi kommer ha ny lagstiftning på det också. Tror jag så är det viktigt för. Och så myndighetssamverkan. Det vill säga att alla de myndigheter kan jobba tillsammans för att trycka upp det här med rötterna. Bekämpa brotten, viktig utgångspunkt. Och så naturligtvis också att förebygga brotten. Och precis som ni har varit inne på så handlar det också om den sociala situationen. Att se till att ungdomar har möjlighet att få jobb. Det är klart att när vi nu har den lägsta arbetslösheten bland ungdomar på 16 år, det är klart att då har vi bättre förutsättningar också att kanske förebygga till följd av det. Men det gäller att se till att hålla i det helt enkelt. Och sen att bygga vidare på den generella välfärdsmodell som vi ju har, som syftar till att minska klyftorna, tror jag är otroligt viktigt för att kunna klara det här. Så min enkla poäng här, det är att staten är beredd att skjuta till de resurser som vi behöver göra för att lösa vår del av uppgiften. Och det handlar då bland annat om polisnärvaro, det handlar om lagstiftning och det handlar om sånt som åligger oss. Det handlar också om hela rättskedjan, inte bara poliser. Utan sen kommer åklagarna och sen kommer domstolarna och sen måste vi se till att sätta av resurser till kriminalvården också så att man klarar av sin uppgift. Vi är beredda att göra det och jag är då, vad jag förstår också från, när jag hör från kommunsektorn, att ni är beredda att göra er del i detta. Och då handlar det om en del av era verksamheter, skolan, socialtjänsten och den delen som så att säga måste vara stark för att kunna, och fritidsverksamheten för att kunna se till att det här ska fungera fullt ut. Och då tror jag att det finns goda möjligheter och vi kraftsamlar tillsammans att faktiskt kunna knäcka den här typen av kriminalitet. Tack Morgan. Då ska jag säga så här att vi kommer nu återvända lite grann till den sociala delen, den brottspreventiva delen. Men nu har vi justitieministern här och då vill vi höra hur vi bekämpar de vidriga brott som utövas nu var och varannan dag på olika ställen i Sverige. Morgan Johansson, är det du eller de kriminella gängen som bestämmer i Sverige? Jag ska inte säga att det är jag som bestämmer. Det är trots allt, det här är någonting, Sverige är en demokrati. Det är ett land så där vi styr tillsammans. Men du har fått stora delar folks förtroende. Ja, men Sverige är en demokrati, det är ett folkstyre, här bestämmer vi tillsammans. Men jag är fullt övertygad om att staten är alltid starkare än de här individerna, än de här gängen. Om vi tar... Och det är ju trots allt också ett begränsat antal vi pratar om. Malmö kanske vi pratar om ett par hundra individer, va? Av de över 300 000 som bor i stan. Era egna i Stockholm och Göteborg är det ungefär i samma snitt. Det är ett begränsat antal individer. Och det är klart att ser man till att gå in med både brottsbekämpande insatser och förebyggande insatser kan man byta det här. En effekt, eller en sak som jag vill peka på, det är ju att från det att vi skärpte straffet för de grova vapenbrotten, gjorde vi nu 1 januari, så har vi nu allt fler av de här individerna som sitter häktade. Förra året, om jag ska ge dig en siffra, så hade vi 29 personer som hade häktats för det grova vapenbrottet under januari till maj. I år hittills har vi 148. Och det gör då att vi vissa dagar vi har 98% beläggning på våra häkten nu. Alltså, det gör då att vi behöver skjuta in mer pengar helt enkelt för att kunna bygga ut häktesplatsen också, vilket vi gör med 250 till i år. Så att min poäng är, för att kunna starta och bryta utveckling så måste man alltid se till att man tar undan de här mest brottsaktiva individerna i ett skede. Och sen måste man jobba med öppna och kanske ibland slutna sociala insatser mot svansen, den som är på väg in i det. Jag har ett antal frågor just på det, hur man tar bort dem. Och jag förstår att du som minister och representant för förslagen till lagstiftning naturligtvis vill då kunna påvisa till exempel en skärpt vapenlag. Jag har fått bilden att vi i Sverige har ett nästan överdrivet system av straffrabatter. Du nämner här nu att det är ett par hundra i Malmö. Ja, polisen vet vem det är. Vi vet vem de är, allihopa. Och de är lagförda 1700 gånger, någonting sånt. Men de går runt på stan och gör bus. Allvarligt sådant. Och en hel del av de här, de får så kallade straffrabatter. För den som är väldigt intresserad av detta, inte bara ytligt, så läs brottsbalken 29 kapitlet 3 och 7 paragrafen. Och sen tillämpningen av dem. Och då undrar jag, Morgan,
vi har ju egentligen redan bestämmelser som skulle kunna tillämpas av domstolarna på ett annat sätt. Så att vi fick bort mer av detta buset från gatorna. Mm. Varför görs inte det? Ja, först så ska jag kanske säga att det vi gjorde med vapenlagen och som vi gjort med andra lagar också, den innebär ju att vi får undan en hel del av de mest brottsaktiva individer. Jag förstår. Som sagt, totalt sett så har vi nu över 200 fler som sitter häktade i år än förra året, totalt sett. Och det är bland annat en effekt av att polisen är effektivare nu i sitt arbete, ska jag säga, och kommit igång ordentligt, men också de här nya lagarna. Sen tror jag också att man ibland behöver göra en del översyner när det gäller regelverket för en del av de där brotten. Och som du kanske vet så har vi ju tillsatt en översyn för att just att titta på straffreduktionen för de unga. Alltså de i åldersgruppen mellan 18 och 20 år. Där har vi nu en straffreduktion för den som begår brott som är 18 år. Då sätter man ofta ner straffet med 50%. Precis. Detta är Morgans utredning 2017:22 om ni vill kolla. Just det. Ja, precis. Ja, det är jag som har tillsatt den. Ja, det stämmer. Ja, precis. Och den kommer att leverera ett betänkande i slutet på det här året. Och där vill vi se över den här. Därför att man kan vara rätt så grovt kriminell redan när man är 18, 19, 20 år. Och jag tycker det finns alla skäl i världen att kunna bryta en sån här utveckling. Om man har hamnat i en grov kriminalitet, då måste man ibland ha ganska långa behandlingstider och rehabiliteringstider i fängelse. Och därför så bör vi plocka bort den straffreduktionen för 18-20-åringarna. Men Morgan, en gång i tiden levde jag i tron att dessa straffrabatter var liksom prejudikat och etablerade som faktiska bestämmelser. Det är ju inte så. Detta är någonting som domstolarna undervägs har enats om att vi gör ungefär så här. Ja, du behöver egentligen inte en utredning, utan man kan använda lagen på ett nytt sätt idag. Direkt. Nej, det kan man faktiskt inte göra. Jag menar, om vi ska ändra rättstillämpningen, då måste vi ändra lagen. Därför att domstolarna tolkar ju lagen och har de satt fast en praxis. Så om vi vill ändra på den praxisen, då måste vi signalera praxis det. Praxis sätts ofta utav HD. Ja, men då måste vi signalera det till rättsväsendet genom en ny lagstiftning. Att här vill vi se en annan utgång. Och då får man en förändring helt enkelt. Så att, och det är precis det som vi är på väg att göra. Ja. Därför att skälet till att jag driver tesen här lite hårt nu, det är att en 19-årig medlem av de här gängen som här är, det är ju inte en förvirrad stackare som varken vet ut eller in. Han är med i de här gängen som kör BMW 760 och åker på semester till Dubai 3 gånger om året. Eller dit de åker. Mm. Så att det är ju rätt förhärdade personer i ung ålder. Det är det jag säger. Därför så, om man kommer så långt in i sin kriminalitet och man är 18-19 år, då får man vara beredd att stå sitt kast också. Det är min uppfattning. Men sen ska vi komma ihåg att den här killen har ju varit 12 också. Precis. Han har varit 13, han har varit 14. Och då är frågan, vad satte man in då för insatser? Nu vet inte jag den här individen, men jag är ju övertygad om att för att man ska vända det här på riktigt och på lite längre sikt, då måste man gå in ofta mycket tidigare, och då är det de sociala insatserna som ska göras. I första hand öppna sociala insatser. I värsta fall får man göra ett LVU omhändertagande. Och där tycker jag att vi kan inte ha en situation där vi låter barn växa upp i kriminella familjer utan att samhället ska göra någonting åt det. Vi kommer vidare till det. Men och det är där man, då, därför så tror jag att ofta när man är 18-19 år, så ska jag säga, det är inte för sent att bryta. Det är aldrig för sent att bryta en utveckling. Men det är mycket svårare. Och därför så bör man gå in så tidigt som möjligt. Morgan, jag läser mellan raderna att du säger att inom en snar framtid har vi en annan rättstillämpning när det gäller de kriminella mellan 18 och 21. Ja, så är det. Under nästa mandatperiod kommer vi att kunna ändra lagen. Yes. Det är ett intressant besked, tycker jag. Mm. Verkligen. Ska vi gå vidare så länge? Du stannar kvar och är med i diskussionen, Morgan. Och så ber vi då Stefan Lundberg och Ulf Johansson att komma upp. Ekobrottsmyndigheten respektive Stockholmspolisen. Kanalerna räcker inte till, alltså Ulf agerar med en handmick, men han är van vid det, eller hur? Jag börjar med dig, Ulf. Vi talat redan en hel del om polisens resurser. Du säger ut i intervjuer att 2024, om 6 år, är ni fullt bemannade. Det är ju inte klokt.
Nej, så är ju livet ibland. Jag tänker så här att vi ska vara tacksamma för de satsningar som en bred politisk majoritet vill göra nu på polisen. Och vi kan se att tittar vi idag jämfört med 1 januari 2015 så är vi ungefär 200 färre poliser i Region Stockholm jämfört med starten på 2015. Det börjar en uppgång nu till hösten och nästa år. Och om vi tittar på 2024 så kommer vi vara ungefär 1500 poliser fler. Om vi tittar jag förmar du har sagt att det är, ni är på 80% nivå idag. Förmar ja, det blir motsvarande vara. Ungefär. Men vi ja, går okay. från 5000 poliser till 6500. Plus då att vi kan öka antalet civilanställda, vilket vi redan har gjort också. Ja. Vad är det som blir lidande på att ni inte har den bemanning ni egentligen förväntar er? Ja, idag så blir ju den allra högsta prioriteten på de grova brotten och skjutningarna. Vi har drygt 100 skjutningar per år i Region Stockholm. Vi har 150 pågående mord- och mordförsöksutredningar som vi hanterar. Det är klart att det tar extremt mycket kraft. Sen gäller det för oss att klara utryckningsverksamheten också. Och det som blir lidande är det brottsförebyggande arbetet och hanteringen av mängdbrott. Om du sätter din egen önskelista, Morgan nämnde verktygen, vad är det för någonting ni behöver allra mest, mer än en bra bemanning? Ja, bemanningen är O just nu, det kan jag säga. Lagstiftningsåtgärderna som har vidtagits har varit väldigt viktiga för oss. Dels de skärpta vapenlagarna, ja. Jätteviktigt. Vi kör ett försök nu i polisområde Nord i Stockholm med snabbare lagföring. Superintressant. Där man kan stoppa en kriminell, man tar upp anmälan, delger och fixar också en domstolstid på en gång. Så att säga. Fungerar det? Det fungerar alldeles utmärkt hittills. Så vi har minskat genomströmningstiden med många, många veckor. Och är nere på 9 dagar till exempel på ett grovt rattfylleri. Och det som är så bra med det här är ju att det blir en omedelbar reaktion. Och våra poliser verkligen älskar det här. Man får resultat direkt av sitt arbete. Det är jätteviktigt. Ja. Och det här hoppas och tror vi att vi ska kunna gå vidare med att sprida hela Region Stockholm och i polisen totalt också. Stefan Lundberg, ja. Vad är kopplingen mellan de här grova organiserade gängen och ekobrottsligheten? Många av de här våldsbrotten har sin grund i olika tvister i näringsverksamhet. De här gängen sysslar ofta med olika typer av näringsverksamheter. Det kan röra inom byggsvängen, det kan röra tatuering, det kan röra frisörverksamhet etc. Och där har man ofta ett motiv. Det är inte alltid det knark i botten. Nej, det är mångfacetterat med andra ord. Vad är det för verktyg du skulle behöva för att ni ska komma längre i att faktiskt bekämpa den organiserade brottsligheten, inte bara ekobrottsligheten? Vi har ju talat mycket om samverkan redan här från kommunföreträdarna här och Morgan också. Och vi myndigheter, vi älskar att samverka och vi gör det också med polisen exempelvis. Skatteverket som är en stor samverkanspartner för oss. Men vi behöver bättre verktyg och ett stort hinder i samverkan. Morgan, är det ordet precis du sa, sekretess. Det är så illa till och med att inom vissa myndigheter så finns det, håll i nu, en intern sekretess mellan olika myndighetsdelar. Och mellan myndigheter så är det väldigt svårt, exempelvis Skatteverkets sekretess är stenhårt. Och det här är ett direkt hinder och jag tror att det här tyder på att det är för mycket stuprörstänk i Sverige att varje myndighet ska jobba för sig. Liksom, det funkar inte 2018, det kanske funkade för 20 år sedan. Så att liksom, här måste politikerna vakna upp liksom, och ge oss verktygen att samverka bättre. Då tror jag att vi kan se till att det blir ordning i storstäderna bland annat. Får man som ekobrottsexpert en väldigt klar bild också av de här organiserade kriminella gängen? Ja, vet du också vilka de är? Liksom? Ja, vi har en egen underrättelsetjänst inom Ekobrottsmyndigheten så att vi har koll på vilka som är de stora ekoskurkarna, precis som att polisen har koll på exempelvis våldsbrottslingarna. Ja. Har vi de utövande experterna här och vi har de utövande beslutsfattarna där. Ann-Sofie, har du några reaktioner på vad Morgan Johansson sa? Och
väldigt överens om det här med sekretessdiskussionen, måste jag säga, liksom det här sista som kommer upp. För om det är någonting vi behöver när det bränner till, så vi vet ungefär vad vi har för familjer, olika gäng, som det är väl känt. Men problemet är att när det väl bränner till och polisen kanske gör en extra insats, då behöver ju socialtjänsten också liksom gå in. Det omhändertas barn i sammanhanget, det är mängder av olika andra saker, det blir följdverkningar. Och ibland är det så att då är det så jädra hemligt, ursäkta uttrycket, så att då klarar vi inte det där. Så att det skulle vi verkligen behöva sätta åt. Men får jag säga en sak om det här med narkotikan? För vi pratar här om människor som är naturligtvis tungt kriminellt belastade, och det finns stora problem i det, och vi ska börja tidigt och alltihop det där. Men om det är några som faktiskt också utför kriminella handlingar, så är det alla partyknarkare i det här landet. Alltså, det är inte bara så att det är i missbrukssvängen den här narkotikan kommer till utnyttjande. Alltså, jag vet att när polisen med sitt utmärkta arbete tog de här på vår krog och bar i Biskopsgården, så hittar man, alltså ni vet den här fruktansvärda skjutningarna liksom som var i Biskopsgården. Så tar man dem, man gör en väldigt bra undersökning och man sätter åt folk och så. Men i lägenheten där får en av de här som man syr in, så hittar man narkotika för 8 miljoner spänn eller någonting sånt. En här lång mobillista. De människorna som står på den mobillistan, som är sådana som bara levererar till, de bor inte i Bergsjön eller i Angered. De har pengar, för de köper kokain och de köper liksom cannabis. Och alltså, det här är motorn i gängkriminaliteten, i vart fall i Göteborg. Och där måste vi kunna prata om det, för vi pratar om det här som om, som att det inte rör. Och det är så himla mycket narkotika i omlopp, menar jag, så att vi måste på något sätt argumentera mot det. Katrin, varsågoda. Varsågoda. Publikens jubel finns även när det inte handlar om fotboll. Inga partyknarkare här. Katrin, kommentar till någonting av det som Morgan tog upp. Jag tänker, du lyfter ju den här delen, Morgan, om att vi behöver jobba socialt förebyggande. Och jag ser att mycket av det arbetet ligger ju på kommunerna, där det skapas långsiktiga förutsättningar för att motverka trångboddhet till exempel. Om jag bara tittar väldigt konkret, för ett par år sedan gjorde vi en stor satsning på skolan i Malmö. Jag brukar säga att det är den strategiskt viktigaste frågan för Malmö på lång sikt, ur alla möjliga perspektiv, liksom näringsliv och kompetensförsörjning, men framförallt för att skapa bra liv för dagens unga som vuxna också. Och vi ser just nu att egentligen går alla kurvor i rätt riktning. Arbetslösheten går ner, försörjningsstödet går ner. Det vill säga fler barn växer upp med föräldrar som går till jobbet och klarar den egna försörjningen. Skolresultaten går upp för 8:e året i rad. Och det här har varit en väldigt, väldigt kraftsamling. Och antalet arbetsplatser går upp. Och en viktig faktor om vi ska prata långsiktigt, vi har fått fart på bostadsbyggandet i miljonprogramsområdena för att få en stabilitet. Det men det bryr sig inte den 19-årige gängkriminella om ett himla du. Men det jag skulle säga, det är liksom den långsiktiga. Sen har vi de som är fast här och nu, som vi verkligen, som rubriken är i artikeln, måste lyftas bort från gatan. För deras eget välbefinnande, för tryggheten i samhället, när man visar en totalt hänsynslöshet genom den öppna kampen man för. Och då behövs det både fler häktesplatser, och vi från kommunen behöver skjuta till mer resurser till de här unga i risk idag, för att kunna lyfta bort dem, för att kunna sätta rätt insatser och behandling och så vidare. Och då, på samma sätt som med lagföringen och att rättsprocessen måste gå snabb när det handlar om unga, så måste vi säkra att om vi tar ett LVU, så kan man inte vänta att placera en LVU, att göra en LVU-placering i hemmet i avvaktan på en annan placering. Det är inte hållbart när man pratar om de som har den väldigt grova kriminaliteten. Så vi behöver verkligen docka ihop allt vi har. Karin, också en kommentar till Morgans synpunkter. Ja, men det gäller ju att kunna arbeta med både och. Det handlar om att vi måste ha resurser till polisen, vi måste ha ordningsvakter, vi måste ha kameraövervakning. Allt det för att liksom skära in i den grova kriminaliteten. Men det handlar ju också om att vi från kommunerna arbetar med det som vi är ansvariga för, det som också Morgan var inne på, att det handlar om förskolan. Alltså redan barnen i förskolan, vi vet att de barn som går i förskolan klarar sig bättre senare i livet, har större möjlighet till högre utbildning och sedermera jobb. Det handlar om skolan, att säkerställa att alla våra skolor är bra skolor som levererar en god kvalitet, där ungdomarna klarar behörigheten till högre utbildning. Och det här måste vi jobba parallellt med. Det går inte att göra en sak, för då fylls det på i nästa. Vi måste jobba med både och. Och där säger du inte klart ut vad du menar, tror jag, därför att du talar om segregation egentligen.
Ja, men det är problem. Därför att i de här gängen är det en kraftig övervikt för fast man måste ju också män med utländsk bakgrund. Ja, det är klart att segregationen är ett problem, men det är inte samma sak som att alla som bor i segregerade liksom, områden är brottsliga. Utan det är ju att om man har en brottslig kriminell bana så har man ju en tendens att hamna i ett område med lägre hyror med liksom, och därför är de segregerade områdena. Så att man skiljer på det också. Jag måste fråga Ulf nu. Känner du igen det här också som jag försökte beskriva med att vi vet vilka de är, de här gängen? Ni vet vem de är också, eller hur? Ja, vi vet precis vilka de är. Vi har ungefär 500 individer i Region Stockholm som vi har extra koll på. Vi har 40-50 nätverk ungefär och vi vet hur konflikterna ser ut. Vi vet vad de reagerar på. De är lättkränkta, det är narkotikaaffärer, det är annat. Man har god tillgång till vapen. Vi har god så vad behöver du då mer för att de inte ska gå runt fritt på gatan och göra som de vill? Ja, man kan säga så här. Jag tror absolut inte, ungefär som man säger här. Det är inte ett genidrag som avgör det här, utan det är många små delar där var och en gör sitt över lång tid som är avgörande i det här. Och då är det att polisen gör sitt tillsammans med kommun och tillsammans med de statliga myndigheterna i närmiljö och över tid egentligen. Och det som jag tycker är hoppfullt inför framtiden, det är att vi ser att det går att komma åt det här. Vi har gjort det i Södertälje på ett alldeles utmärkt sätt där det har blivit stor förändring. Vi ser i Botkyrka och Rinkeby och Tensta goda förbättringar genom ett arbete tillsammans som kan påverka. Så det finns hopp i det här. Du pekade ut några branscher som var särskilt. Jag vet inte om det finns Svenska Tatuerarförbundet. Det gör det säkert. Men byggindustrin till exempel. Där finns det då en hel del. Pratar vi lagstiftningar så kan jag skicka med till Morgan att vårt största gissel när det gäller ekonomisk brott, det är det som vi kallar för målvakter. Alltså personer som sätts in i bolagsstyrelser. Och några konkreta förslag på förändringar där skulle vi kanske vara då att det är lättare att ge dem näringsförbud. Att man kan ge dem näringsförbud när de döms för ett bokföringsbrott av normalgraden. Det går inte idag. Och så finns det också någonting som kallas målvaktsparagrafen i aktiebolagslagen. Det var bra att den infördes, men den är tyvärr helt tandlös. Den avskräcker inte, för man får normalt villkor och böter. Man kanske skulle kunna ge ett näringsförbud även om man döms där. Det är två konkreta saker just för det målvaktsproblematiken. Du ska få ge en kommentar på det, Morgan. Jag tänkte bara fråga först det här diskussionen som vi touchar vid hela tiden om vilken ålder som är viktig att sätta in stötarna. Jag har varit i kontakt med en lärare som inte jobbar i någon av de här tre städerna utan i Gävle, som berättar för mig att det inträffar där att man får ta ifrån elever vapen i tredje klass. Alltså det är något ny bild av gryende brottslighet när en nioåring sitter i klassrummet med kniv. Vad ska vi dra för slutsatser av att brottsligheten faktiskt har förändrats eller fröt till brottslighet? Men det var det jag var inne på. Vi kan inte låta barn växa upp i kriminella familjer. Ibland så är ofta så är familjen själva liksom grunden för det förebyggande arbetet, men ibland så är det en del av själva problemet. Alltså där det finns både våld och där det finns narkotika. Där finns kanske äldre bröder som skickar ut den på olika uppdrag redan när man är ganska liten. Och så. Och det där fungerar inte. Och då tycker jag att det där är helt oacceptabelt. Och då måste man bryta en sån utveckling. Och då har vi ju en social lagstiftning där man i första hand ska gå in med öppna sociala insatser. Det tycker jag att man ska göra. Och det är viktigt att göra. Men i värsta fall så måste man också göra ett omhändertagande. Därför att ibland måste de barnen då så att säga bort från den miljön helt enkelt. Det är alltid ett jättesvårt beslut för socialtjänsten att fatta varje sånt beslut. Men vi ser ett ökat behov utav det. Och därför så, och det anknyter till det som ni tar upp i er artikel också om antalet SIS-platser. Mm. För när man väl gör ett sånt omhändertagande, då måste man se till att det också finns någonstans att sätta de här barnen och ungdomarna på och att de får en bra behandling där. Nu har vi byggt ut antalet SIS-platser. Vi gör det i år med ytterligare 100 platser. Jag tror vi behöver ännu mer i den utav det helt enkelt. Och det tror jag är en nödvändig åtgärd. Jag ska bara säga, jag var ju socialtjänstminister i den förra socialdemokratiska regeringen. Då införde vi en subvention, en statlig subvention, där staten betalade en del utav LGU-placeringarna. 40% faktiskt, för 15 utav kommunerna.
Och jag tror det var oerhört, det var viktigt då att kunna, för att få upp antalet som omhändertogs då och kunna, dessutom kunna jobba bättre med eftervården. Tyvärr så avskaffade den borgerliga regeringen den subventionen direkt. Jag tror att när den tillträdde. Jag tror att det där är någonting som vi faktiskt behöver göra igen. För det är en placering är ofta väldigt dyr för kommunerna att göra. Skulle bara kommentera också vad det Stefan sa om tandläkares lagstiftning och målvakter. Vill du det, Morgan? Förlåt? Vill du kommentera det Stefan sa om ja, det är tandlös lagstiftning? Det är två puckar här, va? Det ena är sekretessfrågan. Där har ju Nils Öberg gjort precis en översyn av en del av sekretessfrågan. Det handlar, oftast handlar det mest om sekretessfrågor som ligger utanför rättsväsendet. Det kan vara socialtjänstens sekretess eller kan det vara, som du sa, Skatteverkets sekretess. Jag har inga som helst bekymmer med att ta hand om den bollen fortsättningsvis och försöka se till att den omsätts i lagstiftning så att det blir bättre och lättare kontakter mellan myndigheterna. Ibland stöter man på helt hårresande exempel där myndigheter inte ens inom myndigheten, Skatteverket till exempel, kan byta information mellan sig. Jag tycker vi ska medverka till att försöka sänka de trösklarna. Men det finns ett annat intresse här också. Det ska man också komma ihåg när det gäller socialtjänsten. Och det är ju det att de har ju också ett intresse av att uppgifter som lämnas till dem, att de behandlas också med trygghet så att säga. Annars finns det en risk att folk kanske inte vågar söka sig dit. Det är det motsatta intresset. Och det måste man hela tiden vara beredd. Katrin, du vinkade tidigare. Ja, men jag tänker så här att i takt med att kriminaliteten, får man väl säga, ändå har blivit grövre bland yngre. Att man har sett över tid att vapentillgången har gjort att det är fler unga som begår de här liksom riktigt tunga brotten. Och då har vi ju en lagstiftning där vi då via socialtjänsten kan göra omhändertaganden och placera. Och här behöver vi väl också fundera på hur riggar man det med mottagandet. För det är klart att under de här topparna, vi ser en långsiktig liksom nedgång, men under de här topparna så kan det visa sig att vi under en kort period behöver göra många insatser och lyfta bort flera unga, både för att skydda deras säkerhet. Det är många som är rädda när det här drar igång, som kanske själv har satt sig i situationen, men har väldigt, väldigt svårt att ta sig ur. Så att vi måste jobba både med de här avhopparprogrammen som vi har i våra tre städer. Men också kanske säkra att de här placeringarna kan ta emot så att vissa är väldigt olämpligt att de är på samma ort eller på samma anstalt eller institution till exempel. Så att här är mycket sånt vi behöver titta på. För en del av dem som är riktigt grovt kriminella idag behöver kanske andra insatser än vad man traditionellt sett har gett på för insatser för unga. Okonventionella metoder kan man kanske någon gång fundera över. Skulle det vara tänkbart, Morgan, att Sverige tittade på systemet med kronvittnen? Ja, det har jag öppnat för. Det kommer att finnas med i det socialdemokratiska kriminalpolitiska programmet som vi går till val på. Att vi vill ha ett sådant system. Det finns för- och nackdelar med det också. Men vi tror att det skulle kunna öppna upp för att kunna öka lagföringen utav en del av de där. Har inte den grundläggande svenska inställningen varit att det inte är en bra metod? Det har utretts flera gånger, och vid de tillfällen har man sagt att nej, men nackdelarna överväger fördelarna. Men jag tror nog ändå att det är så att ska man kunna få en del av de här individerna att faktiskt prata om vad de har varit med om, vilka brott de har begått och vilka brott som andra har begått. Då bör det finnas en möjlighet att ge dem någonting utbyte. Så bra att ha kriminella som pratar om kriminella, men å andra sidan är de experter på ljugasfulla ju. Det är klart, det måste ju finnas en stödbevisning också. Så det måste ju hålla i domstol, självklart. Ja, om man ska ta den typen av vittnesmål, självklart med det i beaktande att det har tillkommit under den förutsättningen. Men det finns andra länder som har det. Jag är inte ute efter ett sånt där amerikanskt plea bargain-system som ju finns där man kan göra upp. Man förhandlar direkt med åklagaren. Ja. Utan vi är nu snarare ute efter ett system som finns både i Danmark och i Norge med detta istället. Ja. Stefan, som åklagare tycker jag ju straffrätt är intressant då, såklart. Och du var inne lite på påföljdssystemet tidigare, just 18-21-åringar. Och jag tror att man måste faktiskt våga slakta lite heliga kor här. För att även i gruppen under, alltså mellan 15 och 18, när den lagstiftningen togs, det var ett annat Sverige som vi hade idag.
Idag tror jag att man måste våga fundera på att kanske öka de ventilerna som gör det möjligt att döma personer som är 15-18 år till fängelse. Det här är ju inte barn längre. Vilket delvis ingår i kommittédirektivet. Ja, utredaren tittar på båda delarna. Ja, även 15-18 menar jag. Precis, det. Ja, 15-17 ja. Fast du fyller 18. Ja. Utredaren tittar på båda delarna så att inte tröskeln däremellan ska bli för hög. Så att säga. Och min andra poäng är också det här med, vi var inne på domstolarna i Sverige förut. Det är ett bekymmer tycker vi åklagare att man av något skäl som jag aldrig har förstått alltid ligger i nedre delen av straffskalan. Så att ska en regering visa handlingskraft så måste man höja alltså minimistraffet för ett brott. Och det historiskt sett har man höjt maxstraffet, vilket är meningslöst. Men en kredd till din regering, Morgan, jag tänkte komma till det. Det är faktiskt att ni har visat, för det krävs mod att höja minimistraffet. Det är bra gjort, tycker jag. Men fortsätt just där och inte i maxstraffen. Tack, Stefan. Det rinner så fort. Jag vill jättegärna höra vad Ulf säger om detta med idén om kronvittnen. Är det någonting som polisen inte ser då? Ja, jag tror att det är viktigt att vi prövar alla de här möjligheterna, för att vi är i ett läge där fler behöver prata för att vi ska komma rätt. Och vi har också pratat om hemlig dataavläsning, datalagringsdirektiv och annat. Det är helt nödvändigt för att polisen ska lyckas i sitt arbete att vi får tillgång till vittnen och bevisuppgifter på olika sätt. Ja. Sen tycker jag det är en intressant fråga som ligger nära det här också. Det är förtroendefrågan så att säga. När det gäller en skjutning till exempel. Vi hade en på Tensta torg. 5 stycken skjutna med automatvapen. Svårt skadade. Det blir en liten artikel på sidan 23. Flytta den skjutningen till Stureplan. Och tänker att det skulle stå på sidan 23. 5 centimeters artikel. Det där tror jag är något som vi måste fundera på allihopa. Vi ser när vi kommer ut i mordutredningarna i de utsatta områdena att man är förvånad över att vi lägger så mycket resurser, att vi ser på det likadant överallt i vårt område. Och jag tror att det är något som vi måste jobba med allihopa för att få upp förtroendet. Ulf, ett typiskt Stockholms exempel. Stockholmsmedierna har inte kontakt med marken. Eller hur? Det var en taskig reflektion. Moderatorn ska hålla käften med sina egna åsikter. Det är faktiskt en viktig princip. Ska vi snabbt också hinna med lite mer om den sociala delen? Och då vänder mig till er tre framförallt. Och då undrar jag så här. Alltså för oss vanliga bonläppar så har vi ofta ett intryck av att det som kallas för sociala insatser är mesigt och tandlöst och illa skött. Att det ofta handlar om att någon som ska utvecklas till ett bättre liv får ett mobiltelefonsamtal idag med någon snäll människa och sen är det bra med det. Är det en nidbild så jag refererar? Eller hur ser det ut egentligen med kvaliteten i det sociala arbetet mot de här grupperna? Karin? Ska jag börja? Ja, det är en nidbild, svaret på frågan. Men det är klart så att vi har socialsekreterare som gör sitt arbete fantastiskt, men vi behöver fler socialsekreterare. Det är klart att det är väldigt, väldigt tuffa beslut att gå in och ta ett beslut om lagen av vård av unga till exempel som vi diskuterar, att alltså ta bort barnet från familjemiljön. Och där behöver man också stöttning och hjälp i sin yrkesutövning och yrkesroll. Och vi har ju under mandatperioden satsat extra resurser på just den yrkeskategorin i kommunen, för vi behöver satsa mer på socialsekreterarna. Men det handlar ju hela tiden om i täta kontakter, som jag varit inne på tidigare, med polisen. Alltså när de gör husrannsakan från polisens sida så kan man ju bli snabbare i relationen till när socialen ska gå in och finnas på plats. Så där kanske det har varit ibland från kommunens sida att vi inte har tagit de besluten i samma raska takt som det har märkt. Så där ska ju vi tagga upp och bli mycket, mycket tuffare i tidigare. Vad säger du, Ann-Sofie? Ja, alltså, socialsekreteraren har en extremt utsatt situation också. För att, ja, men när de här värsta sakerna händer och man behöver omhänderta alltså, många barn inom en stor kanske kriminell familj, eller om man ska säga, då kommer ju hoten på dem också. Alltså, vi har en
alldeles för stor omsättning av socialsekreterare. Det kommer helt nybakade människor in. Och två, men normalt sett så ska man ju inte behöva ta de värsta fallerna det första man gör i sin yrkesutövning. Men i den situationen hamnar vi ibland. Vi har många erfarna och duktiga människor som har jobbat länge. Men de sliter ganska ont. Och det handlar rätt så mycket om det här som vi fortsatt är inne på. Sekretessen, kombinationen att man kan få reda på saker och ting snabbt så att man fortare kan göra insatser. Och att vi skyddar dem. Alltså våra särskilt utsatta tjänstemän för dem. De hoten får ju också effekt, så att säga. Liksom både rent mänskligt men också kanske på vår demokrati i slutändan. Liksom. Och det, jag skulle säga liksom, nej, de gör jobbet. Men vi behöver liksom stärka upp den yrkesgruppen. Vi behöver fler och de behöver bättre skydd helt enkelt. Från Malmös perspektiv? Ja, men jag skulle säga att socialtjänsten gör ju många fantastiska insatser som också är väldigt framgångsrika, men det är ju inte de man pratar om, det som lyckas, utan det man pratar om och det som är synligt är ju när det havererar. Det som har slagit mig under de här åren där jag har jobbat, började med socialtjänstfrågor i Malmö faktiskt, och det som har slagit mig är att det finns väldigt många fler än vad jag trodde familjer som inte riktigt klarar föräldraskapet eller har någon form av omsorgsvikt där, men där det inte är tillräckligt mycket så det är alldeles självklart att man inte är den bästa föräldern eller familjen. Ja. Och hade vi haft ett väldigt bra track record att om vi omhändertar, det är ändå det yttersta ingreppet man kan göra. När vi omhändertar och placerar så går det väl. Så det vi har gjort nu är att bygga upp verksamheten kring de barn och unga som placeras. Att stärka fokuset på att de ska lyckas i skolan, att samarbeta också med civilsamhället och bygga upp de här nätverken runt individerna. För att hade det varit så att vi hade lyckats jätteväl så hade vi kanske placerat ännu fler. Sen skulle jag ändå säga att vi placerar många och har olika insatser där det går väl för några och faktiskt mindre väl allt för många. Ja. Som ni möjligen noterar har vi i möjligaste mån undvikit partipolitik i den här diskussionen. Så jag har 4 S-representanter på scenen och ingen som kan tjabba emot på det sättet. Men Morgan Johansson, jag skulle vilja fråga det här apropå punkten nummer 1 i KSO-ernas debattartikel. Vad är förutsättningarna för en väldigt stark samsyn rakt över? De är väldigt goda. Om vi pratar resursfrågor så är de väldigt goda. Jag skulle säga att det råder konsensus nu kring uppfattningen att vi ska ha 10 000 fler anställda i polisen fram till 2024. Så har det inte alltid varit. Nej. Det här var ju en målsättning som vi satte upp för ett år sedan. Va? Den finns nu stark uppslutning på. Men sen är det ju en resursfråga förstås. Alltså, det är lätt att säga, men det måste ju också vara beredd att sätta av de pengarna som behövs. Polisen säger i sitt underlag till mig så säger de att ska vi klara det här till 2024, då handlar det om, säger de, en utgiftsökning på 12,5 miljard fram till 2024 på årsbasis. Och polisen har lite drygt 20 miljarder idag till sitt, 22, till sitt förfogande. Så det är en ökning med 50% för att bygga ut personalstyrka med 30%. Men det beror på att polisen utöver personalkostnader också har, det ska byggas polishus, man ska ha utrustning, man ska ha materiell, man ska ha bilar och allting annat. Så det är en jättestor offentlig investering. Om man väl låser sig vid att man ska gå fram med 10 000 fler anställda. Men jag ser att det finns en stark uppslutning över det partipolitiska fältet kring detta. Och det ska jag säga, det har det funnits under de här åren vi har gått fram med de lagskärpningar vi gjort också. Mitt departement har levererat 140 propositioner till riksdagen under de här snart 4 åren. Och de har gått igenom allihop. Och det beror på att de har förankrats i god tid på den andra sidan. Så det har funnits ett bra sånt blocköverskridande samverkan i vardagen kring alla lagförslag som vi går fram med. Ann-Sofie, Katrin och Karin, det är ni som har bjudit in till den här övningen, får man säga. Och ni har också skrivit den här debattartikeln. Nu ska jag vilja här på slutet att ni ger varsin sån här, detta är viktigast nu för att vi ska komma rejält vidare i den här kampen mot organiserad brottslighet. Vad är viktigast, Ann-Sofie? Alltså jag återkommer till det här med knarket, men jag ska vara helt uppriktig. För jag menar, händer är att apropå de riktigt unga, för det är ju de unga pojkarna som springer sina första ärenden med vapen och med knark. Det är de som betalar priset för det där partyknarkandet. Så mycket kan jag säga. Så jag menar att vi behöver göra insatser. Det står inte i vår debattartikel. Men vi behöver göra insatser
i en sorts allmän diskussion runt de här frågorna. För här har skett en sorts liberaliserad syn på detta, att det är helt okej att ta knark på helgen istället för att dricka alkohol. Och det är det inte. Det är också kriminellt. Karin. Ja, det som jag själv är ansvarig för, så handlar det om förskola, skola, rätten till bostad och arbete. Det är under mitt ansvarsområde. Sen har vi andra ansvar. Katrin. Det är lite tråkigt att svara det, men jag tror verkligen på det. Jag tror på uthålligheten och att vi verkligen jobbar så här nära ihop. Jag ser en förändring när vi jobbar tajt över myndighetsgränserna i Malmö. En väldigt positiv förändring, även om jag just nu kan se en backlash vad handlar om den grova kriminaliteten och skjutningarna. Men uthållighet och att vi verkligen hjälps åt att ringa ut in. Vad kan vi göra för att stärka polisens arbete? Hur synkar vi insatserna? Och hur slår vi på de stora pengarna? För även om arbetslösheten går ner och du får ditt första jobb som 22-åring, så det är klart att finns det stora pengar som gör att du kan skaffa den där bilen eller den här liksom statusmarkören som du väldigt gärna vill ha. Ja. Då måste vi åt den också. Någon som vet vad Katrin Schönfeldt-Jammer ska göra klockan 16 idag? Nej, jag har inte riktigt koll på agendan. Jag hoppas du kommer ihåg. Då ska nämligen Katrin medverka i seminariet som handlar om Malmö FF har någon roll i det här samarbetet. Allvar, om Malmö FF gör ett socialt arbete som betyder någonting. Det var bara en extra trailer här som jag stal mig till. Jag var på FC Rosengård som också. Lysande. FC Rosengård redan vana Almedalsbesökare. Malmö FF gör faktiskt debut i Dalen nu idag. Morgan Johansson, Stefan Lundberg, Ulf Johansson, tack för er medverkan. Tack för era inspel och för ert värdskap. Ann-Sofie, Katrin och Karin. Tack ska ni ha. Tack för att ni lyssnade. Tack.